För jag tänkte nu att vi ska gå ut till garaget och se om vi hittar något gött där. Jag vet att det finns lite gamla fotbollströjor som... Jag vet inte var de är. De ligger i någon låda där någonstans, tror jag. Men här inne skickar man in all skit man har, liksom. Så det kan vara allt möjligt. Någon avdankad gräsklippare. Sån handjagare. Som min fru sa var svinbra. Tog mig 3 timmar och hyvla en plätt på 10 kvadrat, typ. Det är inte många tekniska spelare, men det är väl senast blåvit och SM-guld i alla fall. En ren. I järn. Bra att ha. Ett par skor som är så här för 4 år och våra barn är 9 och 11. En dammsugare som är svindålig. Men som kan komma till hands när man behöver dammsuga någon. Vi har 3 dammsugare hemma. Och med den är det 4. Och här har vi tröjorna, tror jag. Ska vi se, det ligger någon stor jävla bit. Ja, vi har en Schweinsteiger. Han spelar i Tyskland då. Han var rätt duktig där ju. Jag var ju med i den här matchen, Bragden i Berlin. Jag var med och spelade 3-0 till Tyskland innan jag blev utbytt och fick se Bragden vid sidan av. Så det var inte så mycket bragd från min sida, det ska gudarna veta. Jag och Samuel Holmén fick vackert titta på när killarna hämtade upp. Där har vi en annan. Toni Kroos. Långärmat såklart. När han spelade Bayern München. Förlorade vi också typ med 4-0. Den här är ju cool. Xabi Alonso. Fick en stiff arm. I 90:e minuten i Ryssland. Och sen fick Iker Casillas hämta ut bollen ur kassen. Mitt namn stod bredvid Ronaldos där på stora tavlan. Det var coolt. Men vi förlorade med 4-1 på bortaplan sen, så det var ingen nytta ändå. Manchester City, bra fotbollslag. Men han var ju cool. Kun Agüero. Liten satt jävel, 2 äpplen hög. Såg tjock ut, men stark och snabb. Och ja, betydligt bättre med bollen än i vårat lag. Man hatar ju sig själv när man går fram. Du, ursäkta, du kan inte tänka dig och byta en tröja. Jag har faktiskt varit med att någon har frågat mig. Då blev man så här, ja, det är klart jag kan. Väldigt sällan ska jag säga. Jag har frågat betydligt fler gånger än vad folk har frågat mig. Här har vi Thomas Müller. Fortfarande duktig. Bayern München. Dålig kvalitet. Alltså, Bayern måste jobba med sitt tryck. Titta. Fastnade så. Alla Müller har börjat flagna av där också. Jag trodde att man ska ha sina tröjor som jag har. Det är en sån hög. Fick vi stryk. Jag mötte dem flera gånger. Fick stryk varje gång. Men mycket också. Ja, vissa hänger ju upp de här tröjorna. Och fina väggar och tak. Och ja, nästan som museum. Men jag är inte där än. Vi kommer väl dit så småningom, tänker jag, om man skiljer sig, eller vad säga. Men det är väl någonstans... Jag vet inte, det är ju här inne jag får hänga upp det. Det är inte så jävla... Fiskespöna ska ha plats i något golv här. Ska jag ju få vara med. Fan, golvet går sönder hemma, det hör det ju ofta. Så jag vet inte när jag kommer få upp det, men... Tills dess så kommer det få stå här bland lacknafta, marmorrengöring och teakolja. Ett litet wake-up call för Schweini och gubbarna. Om man lägger stenen där på så räddar man den från typ så här pälsängrar och sån där skit som äter kläder. Och så viktigt då att man får ner renen igen också, att han får vara här. Nu tog han fast i teakoljan. Så. En påse. Jag skulle kunna tippa på att det är en påse i påsen också, men jag känner ändå det. Jajamän! 2 IKEA-påsar har hon fått i påsen. Det är också någonting man ska ha. 2 påsar i en påse. Svinbra. Om man behöver förvaring och sånt så är det check. Hallå folket! Mitt namn är Pontus Wernbloom. Jag har spelat över 50 landskamper, 30 Champions League-matcher och vunnit 4 ligaguld. Jag är stolt och tacksam över min fotbollskarriär, men under de sista åren var det faktiskt inte lika kul längre. Jag tappade helt enkelt glädjen till fotbollen. Så nu ska jag ut på en resa i fotbollssverige för att försöka hitta den igen. Vi ska tillbaka till gräsrötterna, där kärleken till fotbollen är som allra störst. Där ska jag hälsa på oss gamla allsvenska antagonister, besöka klassiska idrottsplatser och sparka boll. Bara för att det är roligt. Häng med! Nu blir det glidtacklingar, motlägg och snedsparkar. Mm. Han kör ju bara så här, han gör alltid det. Vart är vi på väg? 10 poäng. I vår stads A-lag.
huserar Kurrekniven, Bussolle och Bosse Slinken. 8 poäng. Här tillverkas Göteborgs kex. Betoningen på kex bestämmer vi som kommer härifrån eftersom det är vi som tillverkar dem. 6 poäng. Stadens största torg heter Vita fläcken. 4 poäng. Storheter som Miriam Bryant och Björn Gustafsson har gått i skolan här. På 2 poäng. Känd fästning där norrmännen slogs tillbaka. Samt en av Sveriges absolut bästa fotbollsspelare genom alla tider kommer härifrån. Kungen. Kongahälla. Här ska jag bränna av ett träningspass, lära ut lite frisparkstillslag och peppa grabbarna att skicka ner värsta rivalen Ytterby till division 4. Det vankas nämligen hatderby på Kongevi. Men först en tur på kansliet med en gammal bekant. Är det bra? Det är bra. Ser stark ut. Ja. Kom igen med en kram. Nu igen. Igen. Ja, vi ser inga förbannade. Det är hon sotis nu, tanta. Ja. Det här är Rune. En klubblegendar som hjälper till när det behövs. Och lite till. En eldsjäl och sportnörd som funnits med i alla olika roller sedan mina dagar i klubb. Hur gammal är du? 82. Bara? Ja. Det var du ju sist jag var, ja, jag var 15. Ja, du, ja. Alla sa det att du var så arg på planen. Jag vet inte det. Du var stor och stark. Vet du? Väldigt unik kille. Stor och stark var han. Bra på huvudet var han på den tiden. Framförallt en underbar människa. Han var rolig. Han var alltid på gott humör. Aldrig grinig. Och fruktansvärt snäll måste jag säga att han var. Men det var en härlig gubbe att få med i sitt lag. Och han är tydligen likadan än nu. Ja. Ja. Nej, jag är inte så jävla snäll. Är du inte det? Nej, mellanåt. Inte på plan. Nej, du, han var väldigt bra. Va? Han är ett föredöme för våra killar här. Ja, det var snällt, Rune. Visa oss vägen här nu. Du är ju du som är kungen på bygget. Han hade jag som tränare i B-laget. Kommer du ihåg när han var där? Jajamän. Vi fick inte skjuta skott på uppvärmningen för han var så jävla rädd att vi skulle skjuta bort de bra skotten. Ja, ja, ja. Ja, är det. Är det du? Ja. Det är otroligt snygg. Ja, det var en brudmagnet på den tiden. Ja? På den tiden? Ja, ja, nu med såklart. Jag vet inte, det går bra för dig uppe på logen där på lördagen. Jag kan tänka mig det. På Pontus här. Ja, du, hur var det Pontus? Är du skön? Är du för fan 100 år de här? De har jag faktiskt spelat med. Det är faktiskt sant. Den första bilden tagen i Sverige typ den här. Du, där var du lite tjock då. Nej. Men den är ju den sämsta bilden någonsin. Ingen tittar ju i kameran. Här har vi en. Den hårdaste mittfältaren som har spelat i Kongahälla. Ja. Min första idol, Anders Karlsbogård. Hans tus på grannen med mig. Ja. Anders var bra då. Ja, bra. Han var grym. Du vet vad han gjorde med min första träning? Va? Det var nere på Torilplan. Ja. Så var jag tror var 13 eller 14 bast och spelade med Division 2. Det första han gjorde var att skicka ut mig på löparbanorna. Och så sa han bara, ställ upp din jävel. Ska vi gå och leta efter en bild på mig då? Helvete vad stor du är. Koffe, Charles, Kristoff. Ja, har vi hans farsa också. Det var Hasse Ögren. Legend och hans pök. Jag och Niklas spelade på mitten. Håkansson, Martin gjorde alla målen. Koffi styrde upp backlinjen. Ser du vad stor du var? Så in i helvete då. Ja, vi var, och Charles och Koffi, vi var... Nej. Och slog man inte på käften, det kan jag säga det. Där. Men du var faktiskt bra på huvudet på den tiden. Ja, men du tror fan det. Nu har jag ju två huvuden längre än andra. Kommer du ihåg när vi skrev kontrakt? Ja, jag kommer ihåg att... Med dig och Patterson. Ja, jag kommer ihåg att jag tjänade 833 kronor. Jävla snåljobb. Du lyfter väl vid hela fetlön säkert. Ja, sen så strejkar jag mig härifrån. Då går inte du med. Just det. Men när de inte, när inte Bobban ville sälja mig. Fan vad jag var på honom. När jag skulle gå till Blåvitt. Då sålde de mig inte vet du. Då skulle de ha två bollnät och inte ett som Blåvitt erbjöd. Fick jag mig vilja igenom till slut som vanligt. Fick ni er. Fick ni styrelsen vika. Fy fan vad gött. Jag var nog sjuk då. Ambitiösa grabbar, eller? Ha? Börja innan. Ja. Bra, gubbar! Jag kan nästan välkommen med en applåd. Ja, var snälla mot mig nu bara. Ingen snabb jävel får så.
Jag spelar mot de långsamma om det går okej. Så börja med hänga med Jocke gubbar, så kör vi igång. Det var ett jävla tempo här direkt. Det är dumt att bränna krutet på uppvärmning nu. Det är så mycket. Två bollar, riktigt svårt att jobba fattig. Transferfönstret är stängt. Jag hinner inte förstärka er till derbyt, så ni får lösa det själva. Tänkte ge er lite inspiration här nu med lite sköna frisparkar, lite Juninho-grejer och Beckham-grejer och sånt där. Som ni kan ta med er till derbyt när ni skickar ur Ytterby ur Division 3. Alltså du fattar skaderisken på mig här nu. Ah. Så pass. Skjuter in oss lite lätt här nu. Bra! Oh, nej! Det där är ingen bra mur. Fick du inte med den nu? Åh, mitt knä! Ja, nu har jag fått jag mitt mål. Ingen press. Åh, jävlar! Åh, nu! Åh, nu! Varför har ni flyttat dit? Och nu kommer jag ju få skotten mot... Ja, jag tänkte väl det. Just det, för fan, jag står i mitt. Åh, herregud, den är bra. Vad står det? Fy fan, ni släppte ut. Nej, det är för feg. Vänster! Jag kommer hit nu, jag bara. Stå på tårna. Det här kommer ju ont. Han här är ju bäst också. Nej då. Riktigt du för dig. Är du fega? Ja. Sista frisparken. Jag vill ha en bortdömt på deras mål. Mitt i muren. Ingen press nu. Ingen press. Jag gör inget, Theo. Vad är det för mål? Sudden death. Eftersom att det står lika och målvakten har kastat in bollar för oss, så är vi tvungna. De börjar. Kör. Oh, herregud. Oh, den är bara jag aktar huvudet, kan jag säga. All press på mig nu. Totalt. Alltså det är så, han är så borta. Det är så jävla orättvist mål. Två skitmål. En genom muren. Men det är väl bara att gratulera killarna. Stort grattis gubbar. Du var inte med på den. Stort tack, grattis. Grattis, lycka till helgen gubbar. Stort grattis. Du hade bara tur. Stort grattis. Grattis. Men dig ska jag inte gratta till ett skit. Natt har blivit dag och det är dags för en promenad längs minnenas allé. Välkomna till Komarken. Nu rullar vi in här i gula Komarken. Det är söndag, det är derbydags, hatderby mot Ytterby. Men innan det så ska jag visa er lite vart jag växte upp, vart allt tog sin början.
my zone writing poems. When I get in I take a shower, read a book and feel empowered. Smoking on Komarken. Välkomna. Thinking of all the shit that they could do but won't allow us. Then I realize they all some fucking cowards. The world is ours. Me and my brother twin like the towers. And we want it now, never later. No more favors. Done with all these traitors who be haters on the low. They just hate to see you grow. So I'd rather be alone in my zone writing. Nej, men så här växte vi upp. Det fanns ju så här klassiska. Det var arga gubbar som man visste vilka man skulle tjuvringa på i de olika svalarna. För er som inte har bott i närheten av Göteborg så är en svala en trappuppgång och det är de här. Tjena! Har ni det bra? Sitter ni där och ljuger? Ja. Härligt. Är det många som piskar matte nu för tiden? Nej. Det är det inte, va? Men du ser inte hjälp med Pontus, va? Nej. Therese mamma. Ja, men nu så! Therese som vi pratar om, hon var så in i helvete bra på fotboll. Hon var bättre än oss killar, så fick hon vara med i vårt lag. Hon och Malin. Malin sköt som en häst och Therese gick i handboll, så hon var ju så duktiga på att kasta inkast. Ja, just det. Hon var ju, kastade ju fan över hela plan. Där uppe bodde jag, i den balkongen där de satt någon jävla bambu eller någonting. En gång så smällde det in en sån liten kungsfågel. Den var inte mer än så, Sveriges minsta fågel. Smällde in i rutan. Djurvän som han är sprang man ner och skulle rädda den där, va? Tog hem den i några dagar och tog hand om den. Hade den en skokartong och så. Så till slut då så skulle jag släppa ut den. För jag märkte ju att nu kommer han ju börja flyga. Det är en sann historia. Så det är ingen krydd, ingenting. Släpper ut honom där uppifrån. Ser han ta fart, blir ju svinnöjd såklart. Över att han flyger. Han verkar ha klarat sig. Han hinner flyga till trädet där borta så kommer den skata och tar den. Och då skulle jag ihjäl skatan, men han var rätt svår att få tag på, kan jag säga. Så jag hade en stor bräda, men ja, så var det. Och här har vi Vikingaskolan, jag vet inte vad den heter nu. Där gick jag i skolan. Första huset här var det slöjd. Där sköt vi av brandsläckan var och varannan gång vid minsta lilla gnista som Morgan var helt jävla tokig på. Får vakta oss. Tjena Kalle! Tjena. Är det bra? Det är bra. Det är bra. Där har vi Svarteplan. Jävligt oklar tennisbana. Aldrig sett någon spela tennis på den. Så, går man så. Nu blir det jobbigt igen. Åh, herregud. Här har vi också fotbollsplanen där vi spelade mycket av varenda rast egentligen. Vi hade ju ett sånt schema för det var ju i princip slagsmål jämt om fotbollsplanen. Ibland kom det älg hit och då var de tankarna, de käkat äpplen vet du. Fick vi, alla elever får gå in, nu är det älg här och så fick jägaren komma. Fy fan, det är inte mycket som har ändrats här. Till och med den här gamla skylten, kommer du ihåg det? Så där ser inte skylten och nya skyltarna ut nu för tiden. Visst gör de inte det? Titta, de har liksom lagt tid och kraft på barnet med... Här har de Triss och Friss. Här kommer den problematiska bron. Det var ofta man stötte på patruller. För gråa Komarken ligger under där. Gråa Komarken har du där. Gula Komarken har du där. Och här är ju vattendelar. Problemet är att på, när jag växte upp så fanns det en del i A-laget här i Kungen som var... Man vill inte stöta på dem när man var på väg hem från skolan, hem på kvällen eller om du skulle till stan eller så. Utan de gick alltid här, för då var de liksom på väg. Det var Bussolle, Kurre Kniven eller Bosse Slinken. Och du vet, Bosse Slinken var... Du vill inte möta, han kommer sådana här steg. Han kom. Ja, du vet, man var på väg, man skulle till stan så gick man så här. Och så såg man de jävla små stegen komma där borta. Då var det, man var ju tvungen att gå runt hela skiten. Då var du liksom tvungen, för du gick inte och mötte honom. Det kunde ju hända grejer liksom. Men man ville inte möta Bosse Slinken här i korset. Eller Bussolle för den ena. Han hörde du på lång väg. För han skrek hela tiden. Och Kurre Kniven, och det säger sig själv. Han var farligast av dem alla. Och han ville man absolut inte stöta på. Så någonstans i min kropp så kommer det alltid. Man kollar, så här går man. Håller man liksom hela tiden span. Så
snart dags för match. Hatderby. Förutsättningarna är följande. Kongala säkrade kontraktet i förra matchen. Ytterby ligger på nedflyttning just nu. Vinner Kongala idag. Åker de ut. Det finns inget vi vill hellre än det. Verkligen. Tjena, back. Det får vi visst. Är det för mycket svarta pengar, eller? Ha? Jobbar ni fortfarande cash? Har ni inte swish? Det här är Pack, klubbchef och multientreprenör. En stor del av föreningens hjärta. Han hjälper till med allt inom klubben, med spetsegenskapen är kassörsarbetet. Nu ser de att du fuskar. Här får du en sån. Här får du en sån, för nu har en pauktröja sen innan, va? Den hänger där. Får jag den? Vem är det som sitter där? Det sitter Pack. Är det du som sitter där? Han har inte städat än. Han har inte kommit än. Han har mycket järn i elden. Du kanske ska täcka över att stå Pack på din tröja då. Han har mycket järn i elden, Pack. Han har, framförallt inte koll på grejerna, ser det ut som. Jo, jag har allting, vet jag precis. Allting. Skämtar du med mig? Allting vet jag. 40 anställda. Hej Johan, dessa dagar vill vi boka mogendans. Det är högst upp på agendan, eller? Ja, vi har dans året om. Alltså, är du där och dansar någonting då? Överallt. Är du där och dansar då? Borås, Vårgårda, Kungälv. Är det många, är det äldre då, antar jag? Alla möjliga. Alla möjliga? Vadå, är det yngre där också? Björn Rosenström. Det gillar vi. 1300 i parken. Ja, jag sa det. Det är nog den näst största publiksiffran. Kronen Nordman var i stan. Ja, kom ihåg. Helvete vad folk det var ute då. Jobbade du då? Jag var ju för fan 12 år gammal. Ja, 12 vi år. Höll väl på att hitta på grejer. Du får filma det här också då. Kolla här. Nu ska du få, hela Sverige få gissa vem det här är. Vad är det för något? Torsdagen den 6 februari 1975. Åskådare Kungälv vände 0-9 till 4-2. Den har varit med i tv till och med som en riktig god... Ja, men vad är det då? Vad är det som hänt? Ja, det är någon du känner. Är det Rune? Han är här inne i rummet. Är det Rune? Han är här inne i rummet nu. Du? Ja. Vad har du gjort då? Så här var det. Jag åkte med som reserv. Året innan förlorade vi med 9-0. Ja. Och jag hoppade in för Nyström som blev sjuk. Och så gjorde jag 3-2-målet. Det är lite luddigt så. Ja, inte men, så lite luddigt nej, heller. Nej. Alltså, de sålde... Du nämns ju ingenstans. De sålde, du nämns ju... Paj, det står ju på Pack. 100 000 med Expressen sålde de. Jo, men det står ju inte någonstans att det är du som jo, har gjort det. Jo, men alla köpte... Vad är det? Nu tänker jag titta lite på din plats. Nej. Tänker jag visst det. Du censurerar det. Du har ju den här ju. Full koll. 589 miljoner har du slagit in här. Ja, är det sammanlagt det ni har fått för mig eller? Försäljning ja, jag tänkte det. Ja. Kungälv mot Nottingham. Vet du vad som var coolt när jag var liten? Ja, vi sålde in på vi sålde in den på en kvart. Oh. Brian Clough och Nigel Clough. Men jag kommer ihåg när Glasgow Rangers var här och tränade Gassa var här ute. Ja, just det. Det var innan just plastgräset det. Kan jag säga. Just det. Det var coolt. Det var Jonas Tern och Jocke Björklund där med, va? Barcelona också. Ja, det, jag var ju elitspelare i bandy. 69-70. Du, de här kvittorna här, va? Ja, det är sånt. Man måste spara. Svinbra. Ja, men jag har ordning och reda på det. Ja, det är det. Kungarna, finns de kvar? Jag vet ju att de står. De finns de kvar fortfarande? Nej. Det är ju klacken var det. Det var ju tre gubbar som stod borta vid brandstation och sjöng. Där ligger ju Skatteverket också. Du ska ju deklarera, har du glömt det? Det är ju länge sedan. Nej. Det är bara komplettering. Vi har ett aktiebolag också, det vet du kanske. Titta här. Gunro, Paul, Tidan, Wallin, Björn, Ingvar, Fölet, Pisa, Dick, han bröt benet mot Djurgården. Ralf Nyberg, Älvängen, Bebben, min idol, Röna Nilsson, Kenny, Bebben igen. Min statistik i Kongala är bedrövlig. Jag kom upp i division 2. Åkte vi ur trean, ja. Ner till fyran, där stannade jag ett år. Sen när jag flyttade så gick ni upp direkt. Ja, det ser du. Du var med och byggde upp. Det är nej, jag byggde ner det snarare. Men idag är ju en match som är helt underbar. Vinst så åker Ytterby. Ja, det är ju tragiskt för Ytterby liksom att jag håller på Ytterby naturligtvis. Ja. Det här är offentligt. Och här har du målarfärg. Lite bits. Det är alltid bra ju. Det blir jobbigt det här nu.
Du, att du har ramat in eller på så här, du har tryckt upp att du har sparkat Micke Martinsson eller det är nog gött. Han kan jag ta det. Det är en bra grej. Då har du visst, du har ju satt upp att du har sparkat honom. Det är liksom Martinsson alltså. Petas från Liga Kungälvs stadion. Ja. Får gå trots en fin avslutning med flera segrar. Han gjorde sitt. Vi klarade oss kvar. Ja. På gränsen. Han var han gjorde sitt. Alla tränare är olika. Så är det. Jävlar. Jag samlar på sådana här också. Vet du vad, du gör ju som ett barn nu. Du är som min grabb. Då gör han så. Du vet, jag hettar till lite, blir lite jobbiga frågor. Då hittar han något helt annat att fokusera på. Nej, det är jobbigt här nu. Ja, vi kanske bryter det va? Käkar du chokladbollar? Vi var uppe hos Back så att han... Hur kom ni ur kontoret med tanke på allt skräp? Nej, jag sa att någon måste gå in där, ta hans pärmar och kasta dem. Jag har gjort det en gång. Och vad gjorde han då? Nej, han fick panik. Han hittade ingenting. Nej, såklart om du har slängt dem. Jag fann... Nej, slängde gjorde han inte. Man gjorde ordning. Ja, du gjorde ordning och, det, ordning och reda där uppe. Ja. Och då visste han inte vad han skulle ta vägen. Ja. Här har vi Packs Pack Linus. Som ska ge mig lite grejer. Tjena kompis. Tjena. Var är vi här? Här har vi kungarna. Det var ju den vi snackade om. Jag tänkte gå upp och ställa mig där uppe sen när de stod. Och så ska du sitta med på bänken. Ja. Så ska du såklart ha de finaste färgerna. Ja. Så vi tryckte upp PV där. Ja, svinsnyggt. Det blir bra va? Och så en god byxa. Ja. Det får du hitta. Z-P får du hitta på byxa. Men det blir bra. Tusen tack för det. Vi var uppe och snackade med farsan. Framförallt så såg vi hans kontor. Vi skulle ju rensa lite när han inte var på plats. Ja. För det är enda sättet att få kontoret och se lite någorlunda städat ut. Ja, han är inte där. Vad är det då? Ja, men då rensar vi ut några hutschar. Han har ju 3 hutschar. Vanliga kontor har ju 1 hutsch. Ja, då hittar vi gamla mynt där. Och 20 bananer tror jag i mynt. Fan, hur mycket det väger eller? 20 000 i mynt. Det är... Men sen var det ju, vi skulle göra en ansökning här också. Då skulle vi hitta ett registreringspapper för föreningen. Och då sa han det att, ja men, jag vet att vi har det här pappret. Han hittade ju det. Från 2013. Från 2013. Så han legat i någon hög där i 9 år. Övervintrat. Hur nöjd var han och det? Ja, och det alla fått höra honom. Ja, jävligt nöjd alltså. Ja, såklart han var. Ja. Lika nöjd som han är över sin straff mot Ytterby. När var det? Ja, fan var det 85. Han bad mig lägga upp den på herrarnas Facebook-sida. Bara för att tagga igång dem inför dagens match här. Ja, ja visst. Det är inga fel på den. Toppbin, lärde jag honom. Toppbin. Du vill annars bli hashtag. Ja, det är det. Sen har jag den här också då. Hur man vänder bort 3 gubbar med en klack. Han spelar i Hermas, blir en session också. Jag gillar ju Cruyff-finten här. Det är så jävla, men den sista passningen är bland det sämsta man har sett, eller? Ja, så kan vad gör han? Han har hashtaggat Johan Cruyff. Vem har stått och filmat när han spelar i Hermansby? Hyfsat narcissist på farsan, va? Ja. Eget filmteam med sig mot det här. Dags att se dem för match, vart gör det? Omklädningsrum 1, runt hörnet där. Är de laddade? Ja, det tror jag. Du är ändå med och instruerar dem redan på uppvärmningen, det gillar jag. Ja. Det är sällan tränare gör det. Du eldar igång dem direkt. Ja, de flesta är ju inte direkt mentalt stabila, så man får ju och guida dem. Ja, vad har vi för uppställning idag? 4-2-3-1 kör vi. Ja, bra. Inget 4-4-2. Ja. Alltså. Nej, det vågar jag inte när vi skulle vara. Det är bra det. Då lämnar jag. Om Ytterby åker ut. Ja. Då finns det spelare ute och tillgår rätt den här så som de gjorde med gångar en gång i tiden. Ja, så var det så. Nej, ja. Ja. De löper ju ett gäng där, tyvärr. Snackar med gubbarna direkt efter matchen så bara, du fan. Han den där Fabian sa han nu. Han var inte dum. Ta han direkt efter matchen så om han är sugen. Ja, jag tänkte dra lite pep-talk för gubbarna innan. Jag tänkte, och pep-talk för mig, det finns bara en sak som fungerar på... Ja. Kör du den? I have a dream. Kör du den? Nej, jag tror inte den funkar. Jag tror bara möten funkar. Ja, faktiskt. Ja, så här snabbt bara grabbar, ni som inte vet vem jag är. Jag är uppväxt här. Ytterby har alltid varit stor och god gångar, tyvärr, när jag växte upp.
Skickar ni ner dem i fyran idag så har ni tre backar bärs på vägen ner till Åsa, eller på hemvägen är väl lika bra. Men skit i det, ni kommer få dem, men då är det premissen att ni skickar Ytterby åt helvete här nu. Kör vi. Kör vi bara. 1, 2, 3, 4! Den är bra, den bollen. Men jag gillar domarna då. Långa ben och rätt på det. Då måste det vara mål. Den är ful. Bra löpsteg. Kom ner här nu. Och du står och tjötar, slipper du de jävla Janne Gustafsson. Hans-Åke Ögren, min gamle tränare. Från att jag var 6 till jag var 14-15. Vi var bra lag med mycket bra ungdomar som ville spela fotboll. Träna igen, gjorde de. Och vi tränade på film också. Ja. Vi var först med det, tror jag. Ja. Det var innan filmningarna var ett jävla gissel i fotbollsvärlden, men... Vi var tidiga på det. Fick inte frispark sen när folk började fatta att man la sig ner hela tiden. Det var synd. Det största minnet med Pontus då, det var när du gick... Ja. När du spelade första matchen för Blåvitt egentligen. Ja, det var länge sedan. Det var länge sedan. Ja, det var ett stort ögonblick för mig då. Ja, ett roligt minne vet jag. Det är inte du som berättar för mig. Det var hugget din vapendragare dragit när vi var nere i Holland och... Ajax-scouten var där och tittade och undrade vart fan jag höll hus när jag satt och tryckte in med en börjare och med en sån Lisebergskeps med snurra på skallen på läktaren. Det här kan bli Ajax då kanske, men det blev bra ändå. Jo, men sen var det Bernabeu-staden när ni mötte Real Madrid. Ja, det blev man ute på. Ja, du hade det bättre där än jag på plan kan jag säga. Jag ska dra iväg och sätta mig på bänken den sista så att Ytterby inte gör någon mål, så snackar vi snart igen. Ja, slut. De är helt deppiga. Ytterby har i praktiken åkt ut. Grabbarna vet att enbart vinst garanterar de bira, men jag tänker att de ska få det ändå. Bye bye Ytterby. Detta kunde knappast ha slutat bättre. Värsta rivalen är i fyran och Kongala bäst i stan. Det var så himla fint att träffa Rune igen. Vilken glädjespridare. Jag har saknat honom. En fröjd att prata gamla fotbollsbravader med Hasse. Och packa sig lik. Vi hörs när jag behöver hjälp med deklarationen. Sist av allt skulle jag vilja säga tack. Tack till alla ni som är IK Kongala. Och tack för alla minnen ni har gett mig. Ni är kungar. Denna resa blev allt jag hade hoppats på. Jag tar med mig så många fina möten och stunder. Berggren och Kasse, Bubben, Arne och Rune. Världens bästa 70-plussare Enskede. Eken, Pejvi, Danne, Bernard, Jonas och Patrik. Och så en och annan gen. Det var det skoj att få bjuda på lite finter, briljera i kvadraten och blåsa i pipan. Det var det fotboll när den är som allra bäst. Tack alla ni som tittar. Jag hoppas vi hörs. Länge leve fotbollen. Det är något kul, Patrik. Jag vet inte vad jag ska säga. Rune, du får dra något. Du har bra historia ju. Ja. Ta den med hon med damman. Dammen. Ja, det hörde inte du. Nej. Du får passa den. Hon berättar den. Kärringen vill ha en pool. Ja. Jag tyckte det var jävligt onödigt.
Du gör ju damm under sängen. Jag fattar väl den direkt. Jag kunde fatta den innan. Du jävla dålig.